Godmorgon allihopa. Och välkomna till en ny video. En godmorgon video. Den ska inte bli så lång för jag orkar inte spela in lång video just nu. Det är bara för imorgon. Jag är lite trött i kroppen också. Jag vet inte hur jag var jättesnorig när jag vaknade. Så ni kan inte om ni är så glad. Jag är ute. Ja. Men ja, då vill jag bara säga gilla, kommentera, prenumerera. Och se på ringklockan och dela. Så missar ni alla nästa video. Tack för mig. Hej då.